Hon var som vanligt medaljtippad i torsdagens SM-finaler i Filbornahallen i Helsingborg. Men lokala Louise Hansson hade tufft motstånd. I 200 meter frisim var det inte lätt att hänga på världssimmerskan Sara Sjöström. Och Louise Hansson hamnade till slut på en tredje plats. Samma placering fick hon också med Helsingborgslaget på 4x50 meter. Du hade 20 minuter ungefär mellan dina individuella finaler. Vad gjorde du då? Ja, jag var på prisdelning, sen så var det bara att sitta ner, ta det lugnt, försöka koppla bort och fokusera på nästa lopp. I 100 meter medley verkade Louise Hansson extra samlad. Där simmade hon nämligen hem en silvermedalj. Detsamma gjorde Oskar Nordstrand och Kristoffer Wallin, även de från HS, som alltså båda slutade tvåa. Det var en nöjd Louise Hansson som alltså tog emot två brons och en silvermedalj under kvällen, då hon även slog sitt personliga rekord tre gånger. Ja, det har varit jättebra. Det var ju pers på alla tre lopp, så jag är nöjd. Då kan det inte vara mycket bättre. Nej. Motståndet är lite för tufft. Ja, det är Sara och Misha och många duktiga som simmar i landslaget som är OS.